Det närmar sig jul och vi hoppas alla på en fridefull juletid. Jag heter Liselott Engstam och jag arbetar som styrelseordförande och som styrelseledamot i både noterade och privata bolag. Jag arbetar även med forskning och styrelsearbete och vi har forskat på den viktiga ordföranderollen i Sverige och i Europa. Och framtidens ledande ordförande utmärker sig inom 4 områden. Hur de engagerar sig med intressenter, det vill säga lyssna på ägare, anställda, partners och även kunder. Här är mitt tips att bjuda in kunder till styrelsemötet och be dem berätta om sin syn på framtiden. Nästa område är hur de engagerar och vägleder vd:n. Hur de skapar förtroende, utmanar till nytänkande och hög ambition. Och här är mitt tips att be vd lägga till 1 eller 2 frågor till de viktigaste agendapunkterna. Det ger styrelsen tid att förbereda och det gör att man kommer på samma sida för att lösa utmaningar. Det tredje området är hur de engagerar styrelsen för att ha en effektiv påverkan. Och naturligtvis är tidspressen här en stor utmaning. Så att informera mellan möten, skapa arbetsgrupper. Mitt tips här är att se till att man har de mer strategiska och komplexa punkterna. De som behöver debatteras, att de kommer tidigt på styrelseagendan. Medan man har ordentligt med energi. Det sista området är hur de som styrelseordförande engagerar och leder styrelsen i de frågor som är viktigast. Här gäller det naturligtvis att finna en balans mellan att kontrollera och guida dåtid och framtid. Här är mitt tips att inleda styrelsemötet med en fråga och gå runt bordet. Har de sett något som kan påverka bolaget? Det ger 2 effekter. De flesta börjar hålla mer fokus på vad som kan påverka bolaget. Och när alla har yttrat sig en gång, då blir det lättare att säga något nästa gång. Stort tack till Petra för den här ordförandekalendern och till övriga ordförande för alla goda tips. Jag önskar alla en fin julledighet och ett gott nytt år.